Gymnastikförbundet erbjuder 6 kurser specifikt inriktade på truppgymnastik. Vägen in i utbildningssystemet börjar med gymnastikens baskurs, träning och tävling. Sen varvas kurserna i teknik och metodik med kurser i träningslära och ledarskap. Truppgymnastik A är den grundläggande kursen för verksamheten. Här möter du alla 3 grenar, fristående, tumbling och trampett. Dels för att skapa varierade träningspass, men också för att väva samman träningarna till en helhet. Inför kurserna på B-nivå väljer du själv om du vill rikta in dig på fristående, redskap eller både och. Fristående finns i 2 separata kurser, fristående B och C. Redskap, tumbling och trampett finns upp till D-nivå. Kurserna bygger på gymnasternas inre driv tillsammans med gymnastikens rörelsemönster och athlete-centered coaching. Du som tränare får med dig verktyg för att bedriva smart och säker träning. Och med det digitala kursmaterialet har du alltid inspirationen nära till hands.